Hur går det? Ni ser jätteledsna. Ja, men vi fick inte se honom i 2 sekunder. Och sen ska han komma med mask i 1 sekund. Jag vet inte, det är 4,5 år på det här. Och så kommer han med mask och han inte ser honom i 2 sekunder. Alltså han gömmer sig bland, alltså, bakom en jävla mask och vi väntade sedan igår. Och han ens har inte ens med sina fans, han brukar alltid göra det. Varför tror han inte gjorde det nu då? Jag vet inte, skitrespektlöst, jag tänker gå på hans jävla konsert. Men det är de som inte låter honom. Det är de som inte låter honom. Han ser det. Han har aldrig besökt Sverige och det är hans första gång. Men alltså, ni gråter ju jättemycket. Ni fick ju ändå se. Jo, men ni älskar honom. Men ni fick inte en sekund. Ni fick ju ändå se honom. Men ändå, det spelar ingen roll. Det var första gången. Vi fick se honom i 2 sekunder. Jag gråter för att jag fick se honom. Men jag ville se honom mycket mer. Men ändå, jag är glad att jag fick se honom. Ja, jag förstår det. Men försök att ha kul på konserten nu. Nej, jag tycker inte gå på hans konsert. Inte det. Nej, jag tycker inte gå med mer. Skitrespektlöst. Han säger, han älskar allt, han har alltid älskat för sina fans. Han går bara förbi och sitter 2 sekunder och springer in med en jävla mask. Han visar lite i sitt ansikte. Han ville gå. Nej, han skiter. Vad heter ni allihopa? Jag heter Lena. Ava. Lara. Narin. Maria. Maria. Tina. Hej, oj, oj, oj.